Ja, mitt namn är Johannes Risterö. Jag är en möbelsnickare från Tyskland. och har äh, bosatt mig i Sverige för cirka 23 år sedan. Och jag gick äh, en kurs i lerbygge här i Sverige. Det var min första kurs. och Den var, äh, den var väldigt dålig. De som undervisade kunde ingenting. Men de var enormt entusiastiska. Och det var någorlunda smittsamt skulle jag säga. För det är, um, det, är det som det, det håller i en, kan man säga. Äh, året därpå äh, var det jag som undervisade samma kurs. Det var på Almagården, äh, en antroposofisk kursgård. Och det var inte särskilt mycket bättre då, året därefter. Det var, det var, jag, jag hade då jobbat kanske två veckor praktik i, i Tyskland. Uh, och det är ingenting egentligen. Men igen, uh, det var två veckors försprång hade jag mot de andra. Var. Uh, det, det är på den nivån vi rörde oss. Sen hade jag en annan fördel. Jag kan tyska. Så På den tiden fanns egentligen uh, fanns ingenting. Det fanns ett enda bok på svenska. Om lerbygge, allt annat var engelska eller tyska. Så jag kunde läsa tyska böcker om lerbygge, Franz Folhard. och... Uh, Ja, och hans kollegor. Och det, det, var, det, var, det var kunskap. Det var jag var ute efter. Jag var ute efter kunskap. Jag hade ingen person som, som hade erfarenheter egentligen. Så det skulle jag samla själv. Eh, och då satte jag igång med det. Eh, det, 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 var, eh, det fanns ingen kunskap egentligen i Sverige, varken ekologiskt byggande eller Byggnadsvårdare eller något liknande. inga Knappast en självbyggare som, som vågade det. Det var egentligen verkligen noll, nix, nada. De enda som hade jobbat lite grann med lera det var faktiskt antroposoferna. Det var inspirerat av faktiskt en enda person, en äldre dam, en kvinna. Eh, tysk, som växte upp i Afrika. Som visade, undervisade eh, lärbygge på, på Solviksskolan. Eh, strax innan jag kom till Sverige. Eh, det var egentligen en, en fantastisk fantastisk läge för allt var möjligt. Och en ganska svårt utländskt läge för ingen visste någonting. Mm. Eh, den kurs jag gick var ändå de som, eh, det kom fram de mest aktiva. I den kursen. Det var flera arkitekter och, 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 och verkligen så att säga, kan du, har du inte, behöver du inte bevisa, bevisa någonting kan du väldigt mycket. Så vi alla var experter på lera. Och Så sållas så, så de bort, de som så att säga, man började lära sig någonting och upptäckte så enkelt är det inte. Allt är inte kanske möjligt. Man stötte på gränsen, man misslyckades. Man hade gått för långt, det fanns ingen pengar, ingen ork. Men, men några envisa var kvar. Och vi hade en hård till varandra kan man säga. Vi, vi, vi alla vill så mycket och vill lära oss och vill visa de andra och bevisa. Och jag har upptäckt en fantastisk blandning som jag själv har hittat på. Men den har jag redan gjort på två år nu, sa någon annan. Så ungefär den stämningen var. Och man kan ändå vara förvånad att det inte gjordes mer misstag än, än vi gjorde. För vi var... Um, man, man fick uh, um, satsa väldigt starkt. Uh, det det krävdes mycket, enormt mycket att vilja lära sig. För vad betyder egentligen att lära sig? Att lära sig betyder egentligen att du gör någonting som jag inte kan. Och kom ihåg, vi hade inga lärare. Det betyder att jag måste gå över min gräns. Jag måste gå över det vad jag kan och vet och säga, jag provar någonting som jag inte kan och se om det fungerar. Eller Barn gör det hela tiden. Vuxna har det väldigt svårt. Men egentligen det är det precis det vi som behövde. Det var vad vi gjorde. Så jag vill börja med några bilder i alla fall som, som visar lite grann det där. Det, man kan gärna kalla det gränsöverskridande. Det ska handla om badrum och, och det här badrummet här, det är um, i mitt eget hus i, i Tyskland som jag sålde sen. Här har du redan en gedigens kunskap. Um, och det är lerputs och tadelack och lerputs igen. Man säger. Det är en platsbyggd duschkabin i ett gammalt hus, andra våningen på bjälklag. Och den fungerar utmärkt. Um, en, en typisk uh, situation, i, så att säga, som jag kallar det här, gränsöverskridande. Får man mura en skorsten med lerbruk hela vägen upp även utanför taket? Absolut inte, var ju alla överens om. Det är klart, det är det man ska prova. Det är då alltså en av de första skorstenarna murad med lerbruk och det har fungerat utmärkt. Vad är då nästa eh, gränsöverskridande? Ja, kan man mura en skorsten på vinter också? Ehm, verkligen, verkligen absolut inte. Jo, det är klart, det måste provas. Ehm, och vilka förutsättningar krävs att man lyckas då ändå? Den här är lyckad, min granne dessutom. Jag ser skorstenen varje dag. Ehm, det är ähm, vad jag kallar på, på skämt. Uh, frysmurning. <laughs> alltså, här till enkelt så man värmer upp uh, tegelsten, det rumstempererade rumstempererade och Man tillsatte varmvatten till bruket så man har lite reserv. Och sen um, satte dit en värmefläkt över natten och en, en plast. Så det var en, en luft, varm luftkudde omkring skorstenen. Det fungerade väldigt bra. Sånt gör man uh, när man har bråttom. Och världens mest fantastiska utsikt mot uh, Stockholms Lera har många möjligheter, fasetter, vinklingar. Jag har fortfarande inte nått gränsen av det som är möjligt. Ugnsmjölning är en sån sak. Hur fungerar lera i samband med värme och i samband med, med höga temperaturer? Väldigt speciellt. Det är inte dagens tema så jag vill bara visa det. Hur ser en ideal byggplats ut? Vi, vi pratade mycket om, om och vi hörde en hel del om miljöpåverkan. Det här, det är Finland, det är för mig den, den optimala byggplatsen. Vi pratar här om en extremt kort förädlingsprocess. Här grävs det lera med en jättegammal grävmaskin. Här är en Bobcat transporterade till blandningen. den är traktortriven, Och sen ska den köras in med skottkärra in i huset. Vi pratar om ungefär 10 minuters förädlingsprocess. Och, eh, det här är inte ens 50 meter distans. Alla material, den är en blandning, eller delvis hackad vass. Allt var lokal material. Det var eh, obeskrivligt billigt. Vi hade en hel skolklass från en hantverksskola som arbetskraft. Det var, det, var, det var så det bara. Alltså vi hade sju skottkärror till exempel. Alltså det var på, på, på. Otroligt högt tempo. Helt fantastiskt lera. Bättre än så kan det egentligen inte bli. Lera är lämpligt för vuxna och barn. Helt ofarligt såklart. Ni vet det. är oerhört roligt att släppa in barn i arbete. Att kunna släppa in och släppa ut dem också. Det finns, um, här bara på den bilden ser man en fantastisk blandning av otroligt duktiga och icke-duktiga personer. De jobbar sidan vid sidan. Det är inget huset från, från grund till tak. Nästan, ja en, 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 en grund natursten, skilsten i, i Skåne på Österlen. Det här kommer bli en, en skolbyggnad. Stenarna fick vi sponsrat nästan, leran också. Um, och här, hur konsekvent får jag vara här med användningen av lera? Fogningen här eh, är redan lera, rakt ner in i, in, i, in i marken kan man så att säga. Absolut inte möjligt skulle man säga. Jag hade jättediskussioner på den tiden eh, om det. Och Hela syllen ligger i lerbruk. Naturligtvis ingen skärpapp eller fuktspärr eller, eller något liknande. Um, och sen ser man då alltså träflislera, en gjutning i träflislera som metod, alltså det är lera och träflis, för att få en viss porositet och därmed en viss isolering. Vi pratar här om en vikt av cirka 800 kilo per kubikmeter. Det är ganska tungt så jag skulle aldrig kalla den blandningen vara isolerande. Däremot har den en oerhörd tröghet i att leda värme. Det är en aning bättre än timmer, så kan man säga. Trä och lera, fantastisk kombination. och Det är ju lite märkligt för lera är ju ändå ett mineral. Eh, precis som, som kalk och cement eh, är mineraler. Eh, men det är jättegod vän med, med trä i alla sina former om det nu träflis, om det nu är ved eller om det är om det timmer. Eh, lera har en, en uttorkande effekt på, på trä. Har, lera har i, i sin normala situation, normal situation hade Eh, kanske 2% procent fuktinnehåll. Två är ingenting jämfört med trä som har kanske 10 eller 12. Så jag har en konserverande effekt mot organiskt material. I det här fallet trä. Och Det är det som man måste ha med sig hela tiden i bakhuvudet. Lera har en konserverande effekt mot trä. För Det är egentligen så att säga, kärnan av det som gör... Eh, den egenskapen, är det som gör det möjligt att det går att använda i badrummet när vi tittar på badrummen. Här är alltså en, en kubbmurning. Ni ser en jättefin liten exempel. Det är den lilla hundkoja. Här bygger vi ett runt och det är på vårdning I, I taket ser vi vicklar. Det är pinnar som är lindade i lerhalm och sen lerputsade. Det kostar ingenting. Det är lite arbete och så. Men det du kan göra det med, med avfall, så att säga. det är bara att ta vad du har och sen gör du någonting. Um, lera på insidan på timmer. Här har vi kombination timmerhus och, och lärklining det är hur gammalt som helst. Um, uh, och Dessutom uh, med väggvärme och jag gärna berätta berätta om väggvärme lite mer lite senare. Um, det intressanta med, med lärklining är att, man, att det är ändå ganska känt nu att lärklining finns faktiskt i Sverige, att man har gjort det. Och att det är historiskt korrekt. Det vad man är inte medveten om vanligtvis är att eh, jobba med lera är egentligen ingen han, inget hantverk. Om vi pratar och säger att timmermän de har lyckats att etablera sig som ett en, en, en seriöst hantverk. En murare, en målare, allt det där det är hantverk. Det finns ingen dokumentation av en lärklinare. Vi, har in, vi vet inte vem som har gjort lärklinning. Lera Lärklin, lär är en låg klass byggmaterial. Det är vem som helst har gjort det. Vanligtvis eh, låg utbildad, eh, låg, eh, alltså De näst, fick nästan ingenting betalt. Det är ingen hantverk med en hantverksera. Det fanns aldrig, aldrig en skråväsen eller något liknande. Så vi kan inte leta efter lera som byggmaterial och tro att vi hittar en hantverkare. Så som vi hittar timmermän eller målare. Det gör vi inte. Lera har fantastiska möjligheter men det har det är vad vi gör nu är nästan något nytt. Vi, re, vi, vi, vi introducerar lera på nytt i modernt byggande. Men vi kan inte hänvisa till en gammal tradition. Så vi är helt ute från noll nästan på alla möjliga plan. Det är ganska spännande tycker jag men ändå man måste vara medveten att det, det hjälper inte att leta efter lera som hantverk. Det har inte funnits men man har byggt fantastiska konstruktioner med lera. Och här vill jag också gärna säga att vi om ett, ett Gränsöverskridande, den här, här, här byggnaden bryter mot alla vettiga regler om hur man ska bygga hus och speciellt lerhus. Det är en väldigt låg sockel, det är en oerhört märkligt tak. Ett, ett sju meter hög fasad som är väldigt väldigt väderutsatt. Och det fungerar. Men på andra sidan, det är en kyrka. Så vi har kanske haft lite det är, det, det det är kyrka i, i Järna, det andra apostofernas kyrka. Och, och, och det är Walter Drummel som var arkitekt. Här var det verkligen stor utmaning. Får man kan man göra det med lera. Det såg i början gräsligt ut för man hade fel blandning. Och det började ramla av och flagna av för man var nära att driva hela hela underlaget som var lättlera, uh, alltså lerhalmblock man tillverkade då i förväg. Uh, och då, då putsade vi hela kyrkan. I, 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 bara ett enda lager puts. Mycket, väldigt tjockt för det var ojämnt underlag. Och det stod så där i flera år. Då sa de att nu ska vi göra det färdigt. Då visste vi i alla fall att lerputs fungerar någorlunda men vi visste inte hur sista lagret puts fungerar. För i första laget hade vi ganska många sprickor för vi blandade det enormt fett. Så tänkte jag att det är ändå första laget, det får nog spricka bara det sitter kvar på underlaget, eller hur? Men det sista lagret ska ju vara, eh, det ska vara vackert också, det ska vara fint, helt sprickfritt. Så här var det så, då, verkligen så samlade du mina, mina kollegor eh, och sa att nu ska vi ge, nu ska vi visa det bästa vi kan. Jag vill att alla går in med till sin, sin kunskap, sin erfarenhet och sin känsla och sin vilja. Det här ska vi göra bra för att lyckas med det. För det är en svår situation här. Och vi gjorde då alltså, en putsblandning som, som var lera, ganska lite sand, förvånansvärt lite sand, mycket halm, eh, eh, linfiber, hästgödsel och enorma mängder kogödsel. Alltså vi kombinerade hästgödsel och kogödsel. Och det, det, det det blev en väldigt fet blandning. Eh, och Fet betyder mycket lära mycket lera. Fet är stark, fet är, är, är mer vattenavvisande, det är mer hygroskopiskt. Eh, men mycket större risk för sprickor för den krymper mer. Men här gjorde vi en enormt fet blandning och vi försökte kontrollera krympning eller sprickbildning via en stor mängd armerende Material. Und wir hatten dann eine Fiber-Storleksverdehnung. Wir hatten eine sehr schöne Fiber von Kuhgürseln, etwas gröve Hästgürseln, wir hatten Hamper oder oder Und dann hatten wir gewohntes Halm. Wir hatten eh, Armierung in allen möglichen Storleken. Das funktioniert sehr gut. Det fungerar mycket bra på framsidan, mindre bra på baksidan. Där var det en takränna som var felmonterad och det, då det ledde vatten bakom putsen och då släppte det på ett ställe. Grund, här har jag redan visat men här också en, en, en lagning av en naturstensgrund. Det man ser i förgrunden här, alla betongbaserade byggmaterial som man har försökt att lagra den här grunden med och det såg gräsligt ut. Vi fick ersätta nästan en fjärdedel av grunden med, med, med natursten. Man hade alltså lagat successivt eh, och bytt natursten mot det moderna, betong. Betongsten, tegelsten och hade betongbruk. Så ja. um, här, utmed allt det där och en fogning med, med, med lerbruk. Här börjar nu mitt lergolv och jag tänkte göra följande. nu. Jag vill gärna nu göra några skisser hur jag föreställer mig en, en konstruktion i ett badrum. För nu börjar vi närma oss um, det, hur ett hus kan se ut invändigt. Jag tänkte egentligen uh, presentera nu, uh, via skisser, lera i olika sammanhang i en, i en husrenovering om det är okej. Okay. Då är det ändå någonting att utgå från. Det finns ett hus. Um, och om ni tillåter nu, alltså ett timmerhus. Och hur kommer då in lera och hur kan vi förbereda ett timmerhus som är egentligen en ganska svår konstruktion när man vill komma till ett badrum. För den har ett helt annat krav. Och där någonstans ska timmerhusets eh, karaktär och egenskaper ska möta badrummet, moderna tidens badrum. De ska mötas där någonstans. Och det vill jag gärna skissa. Om vi ser nu att vi har en, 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 en timmervägg, helt vanligt, och, eh, på en sten. Vi har turen att vi pratar om en renovering och, och alla friheter så att säga. Det är vårt timmerhus. Vi kan bli totalt fri, skrupelfri från allt och säga vi skiter totalt i, i en tätskikt. Nu. Vi, att man, det finns från mättätskikt komplett till ingen och, och en kombination däremellan. Vi börjar med det värsta nu tycker jag. Då är det så enkelt att vi klina. Vi Oftast i, i två lager. Det första är en utstockning, den är väldigt tjock. Den följer timmen, den bara fyller ut, fyller ut. Man gör det så rakt man vill eller så snett man vill. Det, det är en stor fördel att ha väggvärme i det, i det systemet och det ligger naturligtvis i... i uh, det monteras innan man klina upp till en, en lämplig höjd. Um, jag har här redan egentligen gjort allt i all sin enkelhet vad jag behöver för ett badrum. För egentligen... Jag föreställer mig då egentligen ett badrum som en, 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 um, en um, matsal eller en, en vardagsrum med ett badkar i. Det tycker jag är ett badrum. Och Badrummet är därför att badkaret finns men jag tycker inte att man behöver bygga in speciellt någonting. Badkaret kan stå här i mitten och så. Och det är ingen fara. Bara att alltså, du måste ha den avlopps. Och, så. Så ja. och ähm, golf är, är egentligen då lika enkelt. Jag, jag vill gärna avsluta med en lergolv. Det tycker jag är roligt. Det fungerar bra. Jag har en lergolv. Det är också i två lager. Så här. Och under lergolv då, då kan vi ha vår eh, på som, som varis presenterade. Så och den eh, frågan hur mycket då skulle jag säga ja, du ska ha så mycket att du har en dränerande egenskap och därmed får du på köpet en, en viss isolerande egenskap. Det är inte så fantastiskt isolerande men jag tycker det duger fullständigt i en golf. Och det ligger runt 30 centimeter. Minst 30 centimeter. Det kan gå upp till 50 centimeter. Vissa torpargrunder och de, de har nästan inte så mycket eller de har mycket mer. Ibland kan det vara en meter. Och, så. Så jag och här skulle tycker jag tycka, så ähm, kan man med fördel också lägga äh, golvvärme i det materialet. För det, är ändå ganz, det kan kännas ganska kallt att gå på lergolv. Och, och jag kan kombinera golvvärme och väggvärme så det är inget problem. Det är i all sin enkelhet en, äh, ett badrum. Men nu, nu kan man säga att ja, jag, vill, jag vill kunna duscha. Okay. Då bygger vi en, en, en dusch på plats. Och det kan vara så enkelt att vi, att vi då skulle jag föreslå, som är lite ovanligt, en, en, en balja, en duschbalja. Det är ganska ovanligt äh, i Sverige antagligen, jag växte upp med sånt. Men det är ju en, jag tycker det är lite märkligt att man vill duscha mot, mot kakel på golf. För En, en, en kakelad fogad yta det, det är ingen bra yta att duscha på. För den är inte vattentät, inte vattenfast. Så jag tycker det är mycket elegantare med, med, den, med det, uh, dusch, balja, dusch, en duschbalja, dusch. Så som de äckliga duschkabinerna ibland. Man, man, bara utan kabin. Man tar bara baljan. Och den kan sitta ovanpå men det kan också vara nedsänkt. I golvet. Det finns väldigt flacka som man nästan går in jämt. Och så. och så är resten, frågan är ju, jag har ju med vägen för jag duschar mot en läveg har jag inte provat än. Det har jag inte byggt. Så det ska det vara ett material som tål vatten. Och då förstår man med följande, att egentligen det är så som när man duschar är samma som när det regnar. Så vad är det som klarar av det? Jag, är inte, som sagt, jag vill gärna lämna nu kakel åt sidan lite grann för jag tycker det är en ganska tafflig konstruktion. Så det är naturligtvis glas. Eh, så som vi ser här, VARIS presenterade eh, olika material. Och jag förställde mig och gick, jag gick till en plåtslagare och sa, det, kan du inte bygga en duschkabin i plåt helt, helt enkelt? Så som man har vid en, en kopparplåt, badkar, det finns. Här, alltså. Men bygga en duschkabin i, i, i plåt. Och det tyckte han var ganska intressant och då pratade han bara om att ja, det är ändå kanske två meter högt och då skulle metall röra sig ganska starkt. Och Det skulle man alltså ta hänsyn till med med falsning och rörelsefrågor. Men annars tyckte han inte var något problem. Så, att Så då skulle jag säga, ja, um, nu tar jag blå också, sätt på en, en glasskiva. Och, då har vi, um, och det kan du, det kan du uh, limma på med lera. Det ska vara naturligtvis härdat glas. Och då, då lerputsar du baksidan av glasskivan och sen limmar du det mot en, en nyputsad vägg. Den, den momentet är en aning jobbigt för den här glasskivan, det blir astungt. Um, so, och, so, so, och sen har jag kanske här en en elastisk fog här. Och den konstruktionen det kan jag naturligtvis ha i ett hörn. Och så så har jag kommit ganska långt egentligen med en, en fullständigt säkert, fint, hygienisk, modern badrum med ganska enkla material. Jag skulle nog vara väldigt noggrann att allt är utfyllt bakom glaset. Du ska inte ha luftficka där. Det är lite jobbigt. Alltså du, det är därför du jobbar blött. Äh, för, alltså blött, blött. <här> du lär klina väggen. Och sen lägger du glaset och sen bara poff. Du, du kan ha en, en gummilist eller du har en elastisk fog i hörnan. Där måste du ha en, en absolut en tätning. Självklart. Ja, så oerhört mått, luftficka och luftspalter generellt. Antingen är de ventilerade, då kyler du ner ett system. Du, du skapar konvektion kanske mitt i vägen i konstruktionen. Det tycker jag i 80% av alla fall tycker jag är helt meningslöst. Ja, satsa på någonting annat. Alltså jag satsar på hygroskopiska material, material som kan hantera fukt, transportera fukt. Och har då ett samarbete och då behöver vi inte sådana luftspalter. Eller jag har eh, instängd luft. Och då säger man, ja men luft som inte rör sig, det är isolerat, det stämmer. Men luft som inte rör sig transporterar ingen fukt heller. Om jag har fuktvandring, då kan det hända, och jag säger inte säga att det händer för säkerhets skull, men då kan det hända att du får kondens på ytan. På ena eller andra sidan. För stillastående luft Eh, Hanterar inte fukt. Och jag tycker så mycket om att ett material ska hantera fukt. Eller att en konstruktion kan hantera fukt. Det är absolut det är kärnan i hela idén att du, du kombinerar material som har hygroskopiska egenskaper. Och att, och du kan säga det är klart att en glasskiva har ingen hygroskopiska egenskaper men det är ju duscher. Men allt annat bakom och omkring kan hantera fukt på ett, ett eller annat sätt. För här handlar det också mest om rinnande vatten, alltså det i flytande form. Det är vatten mellan det som händer här på ytorna. Det handlar ju mest om, om, om vattenånga, alltså vatten i gasform. Men nu kan det nog hända att, att en kund vill säga ja, men vill ha kakel. Okej då, då får du din kakel. kakelsättare, de vill limma. De murar inte kakel. Det gamla sättet av kakel är en, ett mura arbetet. Då har man en till bruk och myra kakel. Och jag har sett Den sista jag har sett att göra det, det var i Tyskland. En, en murare som satt kakel. Och det var ingen snack som helst om tätskikt eller någonting. För det var en tegelvägg bakom och han myrade med någon slags cementbruk. Och det var bra. Han var helt suverän i det. Och, och, och han trodde han var kungen av hela byggplatsen och så. Han, han var väldigt duktig och så. Men eh, han sa det, vadå? limakakel? det är väl inget hantverk? Det är bara skit. Och då vågade inte säga till någon att de bor i Sverige, var alla limmar? Men limmar man vill man ha en väldigt död yta bakom. Och det är då kommer man in med, med, med gipsskiva, badrumsgips eller med en rittskiva eller liknande. Man vill ha en död eh, skiva. Den skivan eh, är svår och bara så att så säga limma mot, mot lera. Så vad man gör då, man, man reglar upp. Man, man reglar upp efter alla konstens regler. Det är vad man tänker och kaklar. Och det kan vara i duschen upp till en viss höjd. Det kan vara se, som en bröstpanel eller det kan också vara bara som, som en sockel. Det, det man ska regla upp och då kan man sätta på sin, sin badrumsskiva vilken man nu än väljer eller vill välja. Men det mellan reglerna det kan man följa ut med lera. Så och det har vi igen, det har vi den lera, lera som, en, som en som en fukthanterande material. Ingen luftspalt är helt utfyllt, så man, man putsar fram till, till reglernas framkant. Och när det har torkat då kan man skruva på eh, sin badrumsskiva och sen har man skapat en ganska vanlig situation så att en vanligt, duktig kakelsättare kan sätta sina kaklar efter alla konsensregler. Så att säga. Och Då skulle jag absolut rekommendera en tedskikt bakom den där kaklet. Kaklet är ganska slätt och, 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 och hårt bränd på baksidan. Och leder har då en aning svårt att få fäste och sen är det många små. Och Du har påfrestningen av, av fogarna så det rör sig mycket. Va? Så Om du får in fukt där och det vandrar åt sidan kan hända att leder börjar släppa. Så, så det jag skulle säga ska vara lite försiktig för det, det har mycket att göra med fogmaterialet, hur mycket det släpper igenom. Men vi alla vet att fogmaterial är inte 100% tätt i längden. Eller hur? Eller det tar in en del fukt, kanske inte så mycket men det tar, in, men det tar mycket längre tid att släppa ut. Så man mäter, man, man matar på fukt. Så jag är lite misstänksam om Det finns en, en, en lärbruk som som, som den äh, kan fungera som kakellim. Funger är, den är färdigblandad. Jag har inte provat den. Men den är jag intresserad av att prova. Det här äh, sista laget lergolv. I det här fallet är ett kök. Men det är precis samma äh, metod i, i ett badrum. I den här blandningen har vi cirka en procent linolja i, i, i blandningen. Det gör, gör, gör golvet vattenavvisande, vattentätt äh, och väldigt slitstarkt. Det är lergolv som är oljat och sen målat med temperafärg. Det här är i äh, ett, äh, ett hus i Frankrike. Det går även äh, lergolv i andra våningen på ett bjälglag. Det för de som vill ha badrum i andra våningen det är det kanske intressant. Och här, jaha, Vad gör jag om jag bara har ett hörn till förfogande? Det, det är en gammal skola. Det är en granne till, till Milis som håller på med temperafärg. Och eh, De hade så mycket plats. Så här de och lerputsade väggar. De har kaklat direkt på, på, på lera. Och då målade vi eh, underlaget med linolja, med, eh, uppvärmd linolja för att härda ytan för att eh, kakelfix kan, kan fästa bättre på, på denna yta. Um, och sen putsade vi allt en gång till. Ingen tedskick någonstans. Fungerar hur bra som helst. Det gjorde det, kakelsättaren utan att eh, utan att fråga. Han, han lade en golf på lärgolf. och Under lergolv är det då är det alltså vägg, golfvärme och sen är det i det fallet löslekar. Det fanns inte hassel på då. Så, att säga. så det är ganska konventionellt. Det var um, inte önskat och det var inte avtalat. Jag beskrev ju uh, en, en duschkabin i, i, i plåt och jag har nu en kund i Umeå, utanför Umeå. Han är rörmokare. Så han köpte en, en, en mjölktank. En rostfritt stål-mjölktank. Ställde den på högkant, kapade in en, en, en öppning där. Och det är alltså, nu har han plats för fyra personer om man står tätt. Så man kan duscha där. Och så, va? Helt fantastiskt. Den är inbyggd så det, det sticker ut. Så ungefär en tredjedel i, i badrummet. Resten är då ute i hallen eller något sånt. Helt perfekt. Den, det är, det här, jag blev begeistrad. Framför allt han var ju rörmokare. Vanligtvis alltså, det är, det är rörmokare, det, det, de det är nästan de som jag har svårast att ha att göra med. De säger att det, det går inte, det går inte, det får inte. Och så, så det, det är väldigt, väldigt ansträngande. Han var så, det är klart det går. Och så, så gick vi upp. Sen lärgolf, lärde på vägarna och han har byggt ett fantastiskt valvat tak i, i badrummet som också är lerputsat. Så att och sen finns det, det skorstenen, då knackar när här putsen så det är tegelvägg. En del av en tegelvägg. Helt konsekvent iskallt. Och, och man kan begeistra sig för, för det här. Så, så. Vi hade jätteroligt med det. Ja, ähm, ett annat exempel här. Det är, jag började med en bild i samma badrum. Golvet är tadelack. Hela den ytan man ser att är bakom det. är en gammal äh, korsverkesväg, lärklinad och en väldigt, väldigt tunn äh, kalkspritputs äh, på det. Och, och resten av badrummet är, är lärklinad. Ähm, jag vill avsluta med här bilden. Den, det är, äh, den här lilla damen hon vet precis vad det handlar om. Det här är lergolv, det är inte terrakotta. Men det är väldigt skickligt målat. Ähm, hon, hon vet precis att det, det, här, det här, här får jag splaska, det är ingen fara här. Ähm, hon, hon, växer, alltså man kan, hon växer upp med en och Hon växer upp med att lergolv är inget problem, att bli blöt. Jag kan hälla ut en hel hink med vatten på en lergolf det är ingen fara med det. Och, eh, det här är hennes badrum just nu, i det här ögonblicket. Um, det finns massa detaljer. att mer berätta eh, eh, För mig, i, i mitt arbete handlar det hela tiden hur kan jag skapa ett bra inomhusklimat? Det, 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 det är egentligen det. Det handlar naturligtvis om miljöaspekter men det handlar om, och framförallt om, vad är det? hur, hur mår huset bra och hur de som bor i huset bra av det man gör? Då tycker jag att lera har en oerhört central roll i det. För det har fantastiska egenskaper som, som gör det möjligt och som ger oss friheter i, i, i konstruktionen. En, en frihet och en enkelhet i konstruktionen. Till exempel den här direkta kombinationen av, av lera och, och, och träorganiskt material. Och vi kommer, hoppas att kunna prata lite mer och diskutera lite mer senare under dagen. Jag, jag är såklart ansvarig för det vad jag gör. Jag erbjuder det till kunden och säger så här kan jag göra. Och, och, och så kan kunden så att säga köpa det eller ej eller bli övertygad eller förstå vad det handlar om beroende på hur man säger det eller bli manipulerad om man vill säga så. Um, sen har de sitt val. Och om de väljer det då är jag jättegärna gör jag sådana mjölktankskonstruktioner. Um, det är nästan det är säkert att du, du inte kan försäkra det. Då försäkrar du resten av huset. Eh, vissa försäkringar friskriver sig. Eller ifall du får problem, då betalar försäkringen ingenting. Men de betalar ändå ganska lite när, din, när du har en gammal badrum, oavsett, även om du följer branschens regler. Det, det är inte riktigt min avdelning så jag kan inte så mycket om det. Men var så, en hel del kunder berättade till mig att det, det, det men trots försäkring blir man inte alltid glad. Framförallt, och det är det, det jag har problemet är att du är tvungen att bygga på ett visst sätt för att få en försäkring. Och jag gör ju väldigt mycket för frihet. Och, jag tycker, och det, det är en av de motivationer för idag. är att På ena sidan kan man bygga så, men på andra sidan kan man också bygga så. Och det fungerar bra. Men jag vill kunna välja. Så, tack.